jag har gått på lite ledigt. Jag har ju jobbat natt. Och kom precis hem för 10 minuter sedan. Så nu ska jag käka lite frukost. Och basar hemma med mig. Oj! Oj, inte hoppa. Hej. Vänta, men kom nu. Så jag tänkte då alltså vlogga idag. Får vi se vad dagen har att erbjuda. Åka till Halstavik i alla fall, det vet jag. Ja, det ska vi. Du med. Och värmer lite vatten. Jag var lite sugen på te. Hallå på er igen. Förlåt att jag inte har filmat någonting, men jag har lyckats sovit lite grann. För jag har ju inte sovit så där jättemycket på 2 dygn. Jag vet inte, alltså jag vet inte vad det är med mig. Det är så där, jag har så svårt att komma till ro. Jag vet inte, jag kanske är typ så här för exalterad att jag klarar körkortet. Att man känner liksom, om jag har inte tid att sova. Om det är sådär, jag har ingen aning. Jag ska äta någon macka, dricka lite te. Och sen åka hem till Tove. Och så har jag ett paket att hämta ut med. Det blir ju roligt. Jag håller på att stå och öppnar upp posten. Nej, det är så ont. Ja, men det är liksom fingrarna. Och sen när jag har varit hos Tove. Jag ska vara lite snabbis för sen måste jag hem och fixa mig. För att jag och min sambo ska åka till Uppsala idag. Käka ute bara för att fira mig. Och äta lite grann för jag är jättehungrig. Sådär hörni, nu har jag fixat min lunch. Så nu ska jag sätta mig och äta. Och ladda min kamera. Det är lite ändrade planer nu. Jag skrev ju till Tove tidigare att ja, men vi får se om jag kommer hem till henne. Med tanke på att jag inte har sovit så många timmar på 2 dygn. Och då vill inte jag sätta mig och köra en bil. När man är sådär trött och grötig. Ja, men jag lyckades i alla fall somna sen då. Och så skrev jag lite henne. Jag bara lyckas somna så jag kan komma över. Men då hade hon fått andra planer. Så då blir det ingenting idag. Då blir det någonting imorgon istället. Jag åker till Alunda med mamma. Och gå på loppis där. Där hörni. Nu svettas jag. Alltså det är så mycket. Jag har en ny radio. En ny stereo. Men alltså jag orkar. Skitsam. Den får vara snurrad. Det är en blå tutte stereo. Och min telefon är inte uppkopplad. Jag skulle då sova när han skulle hålla på och koppla in. Sitter fästspänd. Ja, då hade jag den här. Bara för att det skulle gå. Nej, då funkar inte det heller. Jag har larmat den här gången. Det känns som att det typ inte är meningen att jag ska ut och åka idag. Ni får ursäkta att ni ser mig lite snett. Men jag vet inte hur jag ska ställa kameran. Men så då höll jag ju på med den jävla skiten. Men sluta upp efter mig postnord. Så då höll jag på med den skiten och försökte få det att fungera. Leta efter den andra gamla AUX. Och så hittade jag inte den. Och så hittade jag en jävla AUX, men den var ju asdålig. Nej, så den vill ju inte koppla ihop med min telefon. Och till slut så hittade jag den andra. Och sen när jag ska gå in på liksom en spellista som jag då ska liksom spela nu när jag ut och åker. Nej, då hittar den inte låtarna istället. Så då måste jag starta om alltihopa.
Nej, och det var meningen att jag och mamma skulle till loppis. Och jag vet inte hur det blir med det. Jag är fortfarande så irriterad av det här jävla bältet. Nu har jag fått igång skiten i alla fall. Så ikväll ska vi koppla upp min telefon till Bluetooth. Jag åker runt lite nu så får vi se då vad jag hittar på, om jag åker till Alunda eller hur jag gör. Så, nu hämtar upp mamma. Hej. Hej. nu ska vi åka till Alunda på loppis. Ursäkta att jag skrattar, men jag blir lite nervös nu. Kan vi åka nu? Ja, nu åker vi. Ja, hej då. Nu är vi framme. Öppen hand heter det här. Så jag vill hitta något roligt då. Jag lämnar er i bilen, för jag vet inte om man får ha kameran. Oj. Nej, precis. Får visa sen när du kommer ut. Om jag hittar någonting. Ja, nu har vi shoppat klart. Ja, en ljuskrona och en bricka. Ja. Jag ska köpa lite annat smått och gott. Mm, det får ni se när du kommer hem. Hejdå, ha en bra kväll. Jag måste ju låsa upp åt dig med. Ja, men kan du knappa av nu då? Nu är det bra. Hej då! Sådär, nu har jag kommit hem. Jag tänkte bara visa lite det jag har köpt. På loppis. Den här. Det är ett gammalt strykjärn. Vi ska göra om i tvättstugan lite längre fram. Så då tänkte jag ha den där som en fin prinnad bara. Om ni undrar vad det som låter så är det Kalle som sitter och kollar på tv. Så köpte jag den här spegeln. Den tänkte jag sätta här. Istället för den här vita. Köpte en tavla med som jag först tänkte ha i sovrummet. Men så kom Kalle med en smart idé. Vi skulle ju också göra om i klädkammaren. Och då sa han att vi kunde hänga där inne istället. Cool va? Det enda som är fult är ju ramen, men den ska jag måla. Ja, nu ska jag tänkte hoppa in i duschen och sen ska jag fixa mig eftersom vi ska ju åka till Uppsala sen. Och fira för att jag har tagit körkort. Och jag får köra. Vi ses sen. Så nu har jag bytt om och nu ska jag svacka på lite smink. Jag vill också ha. Nej. Färdigfixad, eller vi är färdigfixade och ska bara åka och lämna mat, hämta mamma och pappa eftersom Bowser är där och ska få vara där ikväll. Och sen åker vi in till Uppsala. Vi pratade om att vi skulle in på Latitude 59 tror jag heter och käka, men vi får väl se då. Kanske hitta något annat ställe. Nu sitter jag i bilen och ska åka hem till mamma nu då och lämna mat till Bowser. In då så tar vi Kian istället. Det är en automatare. Och eftersom vi ska in i stan så är det lite skönare då. Och slippa tänka på att växla. Det är lite jobbigt. Alltså jag ser jättelite nu när jag sitter i den här bilen. Men gud, jag ska inte köra på dig. Herregud. Så där, nu har jag lämnat maten.
Nu ska jag hämta upp Kalle igen. Och sen ska vi ska hämta upp Tommy. Han skulle inte stå i en kompis då till oss. Eller ja, mest Kalle då. Och han vill ha skjuts in till stan med, så. Hej. Hej. Är någon som ska parta? Vad sa du? Är någon som ska parta? Parta? Mm, du. Nu är klart det ska. Ja. Nu har vi stannat på Sigge i Uppsala. Hälsa på Kim. Hej. Hej, hej. Kanske inte ska vara så lilla. Vi ska ta fram monster istället. Monster. Fan vad gott det luktar här inne. Ja. Det är lite som en sån här parfymaffär. Ja, fan hela tiden. Det är dygn. Alltså det är därför att blanda själv. Så jag vet inte hur bra ni ser mig. Vi skulle ju ha käkat på Latitude 59. Men det var så jävla mycket folk. Så då sket vi i det. Så då käkade vi, åt vi till Java istället. Den så här Kina. Kina-restaurang. Och det var faktiskt riktigt gott. Någonting som jag gillade lite extra då, det var att man kunde plocka såna här, vad är det? Råa matvaror. Ja. Och så stekte de på det då. Och det var asgott. Nu sitter han och söker här. Nu vill han hem och dricka grogg. Ja. Ja. Grogg. Ska du höra av dig till Tom eller? Just det. Men det var mysigt i alla fall. Lite kvalitetstid. Så vi syns väl hemma då. Så där, nu är klockan 12:15. Jag har precis kommit hem och jag har glidit runt lite i Gimo med en kompis. Men nu tänkte jag gå och lägga mig i nästa vlogg istället. Tack för att ni tittade. Ha det bäst så länge. Hejdå!